heter Johan Skoglund och VD på JM. Idag har vi samlats i Södra Mariehäll i Bromma. Här ska JM bygga 253 bostadsrätter i sjönära läge. Ja, det är ett fantastiskt fint läge. Med mig idag så har jag Joakim Larsson, stadsbyggnadsborgarråd Stockholms stad. Ann-Sofie Hallman, projektledare i JM. Och Roland Spear som är arbetschef på JM. Det här är ett typiskt spadtag där vi förvandlar ett industriområde till ett fantastiskt fint område. Ett bostadsområde och närhet till kommunikationer, en ny strandpromenad och nära vattnet, mitt i Stockholm. Så att, det här är jätteroligt. JM förvärvade fastigheten 2013 och detaljplanen vann sedan laga kraft 2020. Kvarteret kommer att bestå av tre bostadsrättsföreningar med totalt 253 lägenheter. Vi bygger ettor till femmor och alla lägenheter kommer att få balkong, terrass eller uteplats. Det blir också en fin innergård med utsikt mot vattnet. Gården kommer att delas med en förskola som vi också bygger i kvarteret. Under gården blir ett garage som alla tre föreningar kommer att få tillgång till. Våren 2020 så startar vi rivning av befintliga fastigheter. Hösten 2020 så kommer vi igång med markförstärkning, framdragning av el, fjärrvärme och vatten. 2021 så kommer man igång med husproduktionen. Här och nu så pågår produktionen för fullt med bottenplattor, skyddsrum i BRF1. Här bygger vi ur ett hållbarhetsperspektiv och hela projektstrandkanten är svanenmärkt. Det känns väldigt roligt att JM är först ut att bygga i detta fina område. Och nu är vi redo för att ta spadtaget. Ja, nu kör vi!